Då kan du lägga den ner, Monica. Okej. Bara ligga ner så här. Hur känns det när du lägger den ner? Jätteskönt att ligga ner. Ja. Jag känner hur det släpper. Mm. Och då är det väldigt bra att börja där. Mm. Om du tar och lägger händerna på magen. Och så tar du och stänger munnen och tar ett djupt andetag in genom näsan. Och slappnar av. Och så gör du några sådana djupa andningar bara. Känner du om du får ner andningen? Mm, det känns jätteskönt. Bra. Bra. Så försöker du bibehålla den här djupa, lugna andningen. Det gör också att dystonin minskar om möjligt. Och det är de bästa förutsättningarna, det är där vi vill vara. Och så tar du och vrider på huvudet från sida till sida. Hur känns det här? Det känns jätteskönt och det är särskilt att komma ut till höger, för det är min svåra sida. Och där känner jag att jag gärna vill hålla kvar lite då. Mm. Och det gör ju ingenting, det kan du gott göra. Mm. Mm. Det viktiga i det här det är ju att du får ut vridningen i nacken. Och känna rörligheten. Mm. Och så kan du stanna med huvudet i mitten. Se, hittar du mitten där? Det känns som att jag är i mitten. Kan du se? Jag kan se. Om du sätter tummen i hakgropen och så pekfingret där. Då känner du också, mitten. Då får du lite lättare att hitta mitten. Nu hittar du mitten ganska bra, så det, men om det är svårt så. Mm. Mm. Och så kan du ta ner handen igen. Om du kombinerar den här huvudvridningen med armarna, att du tar och tittar på tar en hela. Arm i taget. Mm. I början kanske man har färre repetitioner, bara ett enstaka, att man kanske har en fem, närmare fem än 20. Det känns också som att jag kommer längre ut när jag använder armen. Mm. Och så kan du byta till andra sidan. Så det här är ju en blandning av massa färdigheter egentligen. Det är både att ta ut rörligheten och koordinera med armen. Det är alltså det här att man använder ögonen till hjälp. Så släpper man fokus på nacken. Precis, det är ett sätt att, som gör det lite lättare. Mm. Och för dig så fungerar det här väldigt bra. Så, då tar vi nästa övning. Och det är att fälla knäna från sida till sida. Hur känns det här? Ja, det känns skönt att göra någonting annat än där nacken är med. Du har väldigt rätt där, för just det här att göra många saker med nacken i ett svep. Framförallt om man är ovan så är det ju jobbigt. Mm. Det är så känsligt. Att man gör någonting där man känner att man glömmer nacken lite. Det här är jättebra rörelseövning för bålen. Du kan kombinera det här med huvudet så att du vrider huvudet åt det ena hållet. Och så vrider huvudet åt det andra hållet. Det viktiga är ju att du känner dig så fri i nacken som möjligt. Och det kan räcka där så att det inte blir för många övningar så här i början. Mm. Mm, får du ligga kvar så här. Mm. Och så får du ta och trycka ner handen mot min hand. Trycka ner svanken mot min hand här.
Så. Mm. Känner du att du trycker ner mot min hand här? Mm. Känner du det? Jag känner det, absolut. Okay. Och så släpper du. Då ska du jobba med magen här. Tryck ner en gång till. Känner du att du jobbar med magen här? Mm. Men där känner jag att det spänner lite här också. Mm. Och släpp. Kan du få något... Finns det något sätt som gör att du kan släppa på den där spänningen? I halsen? Mm. Vet du någonting själv? Titta längre bakåt. Känns naturligt. Känns det bättre då? Ja. Mm. Och så släpper du. Du kan lägga ner dina händer under svanken själv. Kan du själv kontrollera det där? Och här får du känna själv hur länge du kan hålla på. Så att om du känner att den här spänningen blir för mycket. Mm. Så då just här vid halsregionen så, mm. så får du avsluta helt enkelt. Ja, man är alltid så rädd att det ska trigga. Mm, absolut. Bra. Mm. Då kan vi göra den här övningen i sidläge. Ja, också här ska du känna att du ligger så avspänt som du kan med nacken. Jag vet inte hur du känner där när du ligger. Och så tar du ena handen och sträcker bak den. Och så långt bak du kan, ja. Och så följer den med blicken. Ja, precis. Och så tillbaka. Just för att det här med att följa med blicken kan göra att rörelsen går lättare. Hur går det där? Det är också jätteskönt. Det blir som skön sträckning. Just det här att inte bara göra övningar med nacken utan tänka sig att nacken hänger ju ihop med bålen. Mm. Så att det är förstås viktigt att göra saker med bålen också. Det påverkar ju nacken och dystonin. Ska jag ta andra sidan? Mm. Mm. Bra, fortsätt. Är det någon skillnad när du gör åt det här hållet? Mm, det är lite svårt. Men det är min svåra sida att vrida till höger. Där, ja, jättebra. Och där. Bra, jag tycker det kan räcka. Mm. Det är skönt att ligga kvar. Mm. Det är inget fel att ligga kvar. Då får du mera stretching av det. Mm. Mm. Bra, det räcker.